Matte, väntar du på oss då? Väntar du på oss? Vad tycker du om lampan som du har? Du, jag fick den i födelsedagspresent igår. Så det är första gången jag använder den. Men det har väl funkat bra. Det här är andra gången jag springer natt. Så att jag har inte så mycket att jämföra med. Men det känns bra. Tjena. Tjena. Hur var du släckare? Vad har du för lampa på huvudet? En Superion 2 Plus ska jag säga. Ja, är du nöjd? Ja. Kanon. Bra. Lycka till då. Tack. Jag har en DS Trail. Från M-Tiger, ser jag. Ja. Ja. Jättebra, är du nöjd med den? Jättenöjd. Oh, vad kul. Ja, bra. Lycka till idag. Ja, tack. Hej då. Jag ser att du har en M-Tiger Hyperion-lampa på huvudet. Vad tycker du om den? Ja, det är klart. Nej, den är riktigt fin. Fick din födelsedagspresent så. Och den glänser i skogen. Ja. Gick det bra på loppet? Nej, det gick okej, men det var inte lampans fel. Har det varit bra? Ja, det har varit lite svårt, men bra. Och lampan lyser bra? Jajamensan. Men jag gillar den här, för den är så enkel. Bara slänga på huvudet. Och funkar att orientera med också. Ja, perfekt. M-Tiger Sports. Introducing Superion, the world's most powerful lamp for active outdoor use.